beställt att det skulle vara maskerad. Alla vi som åkte med bussen ut i det blå, det skulle vara maskerad. Och Tommy Eberfold, det är ju en sur jävel. Han vill ju inte klä ut sig. Så han går hem till Gunnel och beklagar sig. Gunnel, vad ska jag klä ut mig till? Ja, sa hon, du kan gå dit nykter, så är det inte jävel som känner igen dig. Men det är så här att Christer ska avsluta hela kvällen.